Alltså det här kalenderåret blir bara konstigare och konstigare, för jag har hittat en till Nyx-adventskalender. Och jag tror att ni ser ganska direkt vad det är som är konstigt. Jo, det är 31 luckor i den här. Och jag vet inte, det här är så konstigt för att i Sverige så har Nyx bara en. Den här har jag köpt på Zalando. Och Zalando är tyskt, fast det är en svensk hemsida. Och en del av Nyx-grejerna har funnits på Look Fantastic eller Beauty Bee och så. Och de är brittiska, alltså det är lite annorlunda. Men det här är alltså en 31 dagars adventskalender. Och jag har redan öppnat två Nyx-adventskalendrar. Men jag tänkte, fuck it, vi måste ju öppna även den här. Så låt oss hoppas då att det här är en blandning mellan de andra två. Och låt oss hoppa in i den helt enkelt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar massor av adventskalendrar så här års. Och det är för att hjälpa dig att ta ett bättre beslut, spara dina pengar, köpa någonting bra, köpa någonting trevligt och ge bort i present etc. Och resten av året gör jag jättemycket annan skönhetscontent. Så ser det ut. Låt oss öppna den här kalendern. It's been a struggle alltså. Nu tänker jag iväg pinsetten, jag tar en annan. Mitt liv alltså. Skål hörni, jag dricker julmust ikväll. Det är det liksom som är grejen. Men alltså, det är så random. Vem har tre adventskalendrar? Och de är inte speciellt, du vet inte så stor skillnad i pris. Och det är inte så stor, jag vet inte fan. Låt oss öppna den här. Glöm inte bort att prenumerera hörni, det betyder jättemycket för mig. I lucka nummer ett så har vi en eyeshadow. Det har vi nog inte fått i de andra i det här formatet. Det här är deras matte eyeshadow singelskugga i I have a headache. Roligt namn. Det är som en ljus beige eller väldigt mörk vit kan man nästan kalla det. Jag vet inte, lite bone white liksom på något sätt. Kul med en singelskugga. Håll för öronen i 10 sekunder om det är så att du inte vill höra om de andra kalendrarna. Men i den ordinarie kalendern som säljs överallt här i Sverige så är det mest läppprodukter. Och i den andra så var det mest typ color correctors och sånt. Jag tyckte om båda varianterna väldigt mycket. Men jag hoppas att det är en annan mix här i. Okej. Singelögonskugga har vi i den första. Vad har vi i den andra? Jag trodde Nyx hade en ganska stor marknad i Sverige. Så jag är chockad över att de inte har alla kalendrarna här då. Om de ändå har alla kalendrarna. Det här är This is Everything Lip Loving Balm. Den här finns i både skrubb och läppbalsam. Och de är jättetrevliga. I really like them. Så ett läppbalsam. Det är en sån som man använder i. Inte optimalt för pandemitider. Men perhaps for home. Lip balm and the number two. Jag drar igång här nu. För ni orkar inte se 20 minuters video längre. Och ärligt talat, jag har pratat färdigt om Nyx i år. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag gillar generellt. Jag letar efter tre nu. Jag gillar generellt Nyx väldigt mycket. Jag ska komma tillbaka till den här konversationen alldeles strax. Det här är en sån sak som jag har fått innan. Det här är deras Studio Photogenic Corrector i yellow. Perfekt för att få bort missfärgningar sådär i huden, pigmenteringar. Om du ser lite för grå ut och så, så kan en gul color corrector se jättebra ut. Men jag gillar generellt Nyx produkter otroligt mycket. De har ju bara en del lite konstiga släpp, men generellt så är jag på team Nyx. Jag tycker att de gör jättemycket bra produkter och en del saker som Nyx har, det är de bäst på. Så ja, det som är tråkigt med Nyx är att Nyx brukade vara otroligt billigt och det är det inte längre. Det är typ i samma prisklass som L'Oreal, Maybelline och de här, du vet, mittenskiktet, Lumen och sånt. Och det är inte dyrt, men inte heller, jag kan köpa någonting bara för att jag tycker att det ser lite roligt ut. Det kunde man göra förut och då kunde jag köpa otroligt mycket Nyx för att det liksom var lite, är det bara okej så är det bara okej. Lucka nummer fyra, var ska jag trycka där? De är otroligt fina i år tycker jag, Nyx adventskalendrar. Alla har ju samma tema liksom. Alla ser likadana ut, fast lite olika utförande då. Okej. Den har hamnat på sniskan. Åh nej. Oh no. Wow, why? Jag får nog operera lite. Det går så där nu. Om ni såg min förra video så öppnade jag bubble tea. It was a struggle. Så mitt tålamod är redan på botten nu. I just can't. Alltså jag kan inte. Det här är en dark brown. Kan jag säga att det är en kajalpenna eller? Utan den har liksom åkt in emellan. Why? Det är som att jag behöver ett verktyg till liksom. För att verkligen få ut den här. Varför är du så dum mot mig? Älskar du inte mig Nyx? Jag sa ju precis fina ord om dig. Jag förstår inte. Vad är eran favoritprodukt ifrån Nyx? Kan inte ni skriva det här nere? Nu jävlar. Nu ska du upp, hörre. Nu, annars så bryter jag upp den här. Jag får inte ut den. Det här är en
Jag kan inte ens. Det är crayon, ser jag. Det ser ut som en kajalpenna. Och jag ser färgen dark brown. Det är all information. Okej, förlåt. Eye pencil i dark brown. Nyx, you nailed it. Om ni har sett mina andra kalendervideor så vet ni att varje gång det kommer en svart kajalpenna så säger jag, why couldn't it be brown? Vi är trötta på svart och vi har fått en brun i full size. Okej, nu fick jag spendera 20 minuter där. I'm so sorry. Let's continue. Five, den är också här i botten. Låt oss inte operera med det, en till penna. Men du sitter med på plats. Det här är en lip, matte lip, suede matte lip liner. De här är skittrevliga. I färgen Toulouse. Superfin färg också. Den här fick vi en av de andra kalendrarna. Jag kommer inte ihåg vilken var. För att jag behöll den. För att jag använde den här dagen. I love that. Mycket bra mix hittills. Det känns som att de har mixat dem. And made like a super, super daddy. Om ni fattar. Lucka nummer 6. Vi har Born to Glow Liquid Illuminator. Att de tjatar om den här. NYX har ju så mycket highlighterprodukter och sånt där. Why though? Vi får den här varje år, i alla kit, i allting, och den är jättefin! I foundation, under foundation, på foundation, men snälla, ni har ju så mycket fint NYX. Kul, bra, storlek då. Seven, seven! Hello, where are you? Sir, sir? Nej. Sju är här nere i hörnet, jag tror att det är ett läppstift. Yeah, okej då, inte riktigt, det är ett full storlek. I love full sizes. Hittills så har vi så här många full sizes. That's pretty damn good. Ja, ögonskugga nu tänkte sig också det. Det är deras butter gloss i färgen. Ja. Cranberry pie. Jag trodde att alla de här butter glossen hette städer. Städerna kanske tog slut. I don't know. Seven. We need eight. Åtta. Ge mig en enkel åtta. Nu ska vi se. Gud vad jag är tramsig idag hörni. Det är så här, när jag väl får energi du vet, då är det all energi samtidigt. Vi har fått en till ögonskugga, skål, julmust. Det här är matte eyeshadow i Betrayal. Eller Betrayal säger man kanske. Mörk grå eller mörk kall brun. Very universal. Works on pretty much everybody. Look jag nummer 9 då. Vi har en till color corrector and we got the green one. Det här är alltså en neutraliseringsfärg. Och för er som inte vet vad neutraliseringsfärg är så är det när man till exempel har mycket rodnad. Grönt slår bort rött. Och om man har mycket rodnad på kinderna, på en finne etc. så kan man neutralisera det lite grann innan man lägger sin foundation. Mycket effektivt. Och de här är väldigt bra. Just den gröna har jag tried a bevo. Ten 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 ten. Vi har en pencil sharpener. Det är sånt som man behöver. Inte fyrskam. Det är i alla fall ingen nagelfil. Det är 30 luckor den här med, så jag känner att jag måste lägga på ett kol om den här videon inte ska bli 30 minuter lång. Vi har en lipstick. Vi har ett creamy lipstick i Minimalism som ser ut som en typ en typ det här mörkhetsläget som jag har på mig fast åt den rosa tonen. Super super fin färg verkligen. I like that one. Och you know, jag är inte den som klagar på en full size. 12. Och nej, en penna. Oh, vi har en black shimmer eye pencil. Det är inte en kajal den här gången. Alltså, jag tror att det här är mer av. Jo, det kan. Jag kanske pratade too soon. De ser inte riktigt likadana ut, förstår du? Det här tror jag är träpennorna, kajalerna. Och det här är mer av en plastpenna typ som man kan skruva upp kanske. Eller fila, oklart. Men det är i alla fall ett svart shimmer. Love that for glam season. Vi går ju ändå in i partysäsongen nu. Säger jag. Som går och lägger mig vid 8:30 och sover. Missade jag nummer 3? Jag hoppade över nummer 3 alltså. Jag har hittat nummer 3 nu hörni. Slipper ni varje över det någon mer? Jag vet att ni är några stycken där hemma som svär åt det fortfarande. Det här är deras corrector i Glow. Och det här antar jag är ett mixing medium av något slag i de här. Jag hade samma fråga i en annan kalender och jag vet inte riktigt. Men det är alltså, det står bara HD Concealer Corrector i Glow. I don't fucking know. Det var i alla fall nummer 3. Super sorry about that. Jag såg den bara för att jag letade efter 13. Det är lite för många på den här ni vet. Jag ser ju ingenting, det är bara ett virvar av kaos. Som jag. Där är 14, det kan vara bra att veta. Har jag öppnat 13? Där är 17. Öppnade jag just 13? Nej, 12. Den var ju här.
Jaha, annars då? Bilen går bra, 31. Nej men gud. Jag måste ju öppna 13 på 3 eller? Där är 30. Jag ser inte 13, vi hoppar den så länge då. Jag har redan öppnat 13 säkert. Jo, 13 var här uppe där 3:an var. Så jag öppnade 13 på 3:an och 3:an på 13. Ja, oh, don't fucking know. I 4, 14 minuter, så har vi en till eyeshadow. Och det här är deras matte eyeshadow i Blame It On Midnight. Och här har ni ju en perfekt matt look. Ljus, lite mörkare, mörkt. Love that for us. Love that for us. Vi är inte ens halvvägs liksom. Vi är strax halvvägs. 15 har vi här borta i hörnet. Låt oss se om det bara är de här produkterna nu i ett virrvarv eller om det är något mer. I alla fall en penna till. Och det är en Suede Matte Lip Liner i Los Angeles 2.0. Jag kan inte visa färgen ändå, så spelar jag ingen att jag tjatar om den lite längre. 16 har vi också. Jag vet inte varför jag envisas med att ta upp det hela tiden. Jag ser ju ingenting och ni ser ingenting. Hemma! Så det är lika bra att den får ligga. En till lip pencil. Det här är inte Suede lip pencil. Och det är i färgen Natural. Jag är ganska säker på att jag har den här framför mig. Läpppennorna ifrån NYX är fenomenala. De här i trä, de är riktigt bra. Brukar kosta, innan i alla fall, under en 100-lapp också. Och det är ju riktigt, riktigt bra. Det är en jättefin färg. Nu ska vi se. 16 var du. 17. Where are you? I find 18. 17 var dörr i dörr. Vi har fått en jumbo stick. Vi har fått milk. Nice. Det här kan man ju alltid använda. Nu ska vi se. Jag ska snart visa vad fan det är jag giddrar om. Vi har alltså fått deras jumbo stick. De här har de gjort om. Men det här är milk. Det är alltså den vita. Ett fenomenalt verktyg som bas för saker. Om ni vill att saker verkligen ska poppa. Ni vill ha vitt i, vad heter det? I ögon, i vattenlinjer och sånt. Den vita. Det här är ett måste i allas kollektion, gör saker så himla bra. Jag kan också lägga, om man till exempel vill ha, som det har varit väldigt trendigt i omgång och vet att man har lite färg i inner corner eller på fransraden, då kan man lägga den här först och sen trycka fast skugga upp på, så kommer de att pop. Älskar det, kul mix i den här är bäst hittills. You did this, NYX 18. Lipstick, I love lipstick. We got the same lipstick i Italia. Och den ser precis likadan ut. Nej, det gjorde den inte. Men det är fan inte långt ifrån. Den här ser mer ut som den jag har på mig idag. Och om ni undrar vad jag har på mig idag, så är det Linda Hallbergs nya Magic Stick. Och det är CP och Light. What is your name, sir? Light beige och CP har jag blandat ihop. Just so you know, because I'll get questions. 19. Där har vi en till jumbo pencil och vi har den svarta. Vi har en jumbo stick i black bean. Svart är också sån här grej, superbra att ha. Och som sagt, de här är jättetrevliga. Som ögonskugga, vattenlinjen, nu till Halloween. Fast ni kommer inte upp den här innan december givetvis. 20, det är väl en del ögonskugga då. Jag ser ett mönster. I den här så är det en till lapdance. Är den här inte jävligt lik? Den här är... Det är skillnad på dem. Den här är mer gul i tonen och den här är mer beige. Den nya vi fick. Men det är väldigt, väldigt lika. Superfina. Jag gillar att det är matta skuggor. Jag tror att det är någonting som vi allihopa kommer få mer användning för än skimriga. 20. Nej gud. Tog jag 20 sådär bara? Var vi på 20? Nej. Jo. Det var vi jävlar. Jag bara, jag tror det var på typ 12. Nu ska vi se här. En till pennan. Ge mig den bara. Lip pencil i Peekaboo Natural som ser ut som en väldigt rosa härlig färg. Ni får googla färgen om ni vill veta vad de är, för jag kommer inte öppna dem och swatcha dem tvär. 22 har vi här. En till penna av något slag. Ramipo. Got you. Come here, bitch. Gud vad jag är på konstigt humör idag. Ni får ursäkta mig. Eller så gör ni inte det. Det här är också Suede Matte Lip Liner i Soft Spoken. Den här har jag haft i mitt makeup artist kit. Den här är helt fantastisk på lite djupare hudton än vad jag är. Har använt den till brudar massor. Superfin. Och de är kanon. Det tycker jag är en av NYX absolut bästa. Sen tar vi 23. Och i 23 har vi en till Leather and Lace. Det är väldigt, väldigt neutrala ögonskuggor. Och återigen, här har vi typ de tre basskuggorna liksom till alla hudtoner. De här är ju perfekta crease color som första färg. Så att
Eller sista då, beroende på vilken ordning du gör sminket givetvis. 24. Superfin kalender hittills, men jättebra mix. We got, vi har en fullstorlek. Allt är typ fullstorlek. Jag vet inte riktigt hur det här blev prisat, för du vet, jag tror inte att jag betalade 600 spänn för det här. Någonstans i mitt huvud så står det 567, men jag tänker svara på det. Det här är i alla fall Control Freak Eyebrow Gel, och den är skitbra. Nu ska jag googla samtidigt, bara för att jag blir så chockad över, undrar vad värdet var på den här. Men det är, eyebrow gelen är helt fantastisk. Jo, 31 days countdown. I inspelande stund så kostar den här 579 kronor. Och som sagt, det är från Zalando. Och jag har inga reklamlänkar, så ni får gå in och söka själva. Det är billigt. Gillar ni NYX så borde ni absolut köpa den här. 24 var det, 25 är bredvid. Jag tror att det är mer lip gloss. Det var det. Vi har ett till fullstorlek lip gloss. Och det är deras butter gloss i crème brûlée. Min favoritfärg tror jag. Jag har en i lite mer brunare ton också som jag älskar. Och älskar. Den här är så bra. Fullstorlek också. Shit, vilken skillnad det är på den här. Och jag tror att den här är billigare än 24 dagars. Och den här är mycket bättre än 24 dagar. Born to Glow Liquid Illuminator igen, som jag pratade om innan. Varför kan inte göra någonting annat? Men det här är i färgen Gleam. Så det är de två ljusare färgerna hittills. Vi brukar få allihopa, så det skulle inte bli chockad om det kommer. 27. Vi har ett pigment. Roligt. Nu ska vi se här. Nej. Fuck you då. Kom inte upp då. Jag är lite aggressiv idag, hörni. It's called anger issues. Nej, den får sitta här. Det är ett mauve pink pigment. Jag orkar fan inte. Superfint. Okej, det måste du göra. Kommer ni bli tokiga. Så. Shimmer down pigment i mauve pink. Skitfin rosa färg. Love that for us. 28. Nej, men så att, som sagt, mycket, mycket bättre. Här har vi en till penna. Jag menar, bara de här pennorna kostar typ en 100 lapp styck. La La Land är den suede matte lip liner. Den ser lite brunare, lite mörkare ut. Supersvårt att se korken. 29 har vi i dörr i dörr. Nu går vi ner på de tre sista, hörni. I 29 så är det också en penna. Och det är en eye pencil i sapphire, som är en skimrig blå. Älskar blå. Och jag älskar skimrig blå. Jättefin. Och sen har vi 31 är där. 30 har vi här. Ytterligare en penna. Det är jävla mycket pennor i den här. I den här så är det mauve lip pencil. Också, ni får googla. Och i den sista luckan, som är 31, så har vi en full, nej, det var inte en fullstorlek, men vilket antiklimask, jag bara, det är det. Men det är deras Worth the Hype mascara. Och den har vi inte fått i några av de andra kalendrarna, tror jag. Och där fan är den dödad, hörni. Det här är den bästa NYX-kalendern. Det var inte ens svårt. Det är 31 luckor, så det är fler grejer. Men alltså, det är nästan bara fullstorlek i den här. Det är typ den här som inte är det. Och liquid highlighterna. Och den här är mycket bättre storlek än originalet. Så, doesn't matter. Nail sharpener, eller den här. Pencil sharpener. Allt annat där är fullstorlek. Sjukt bra deal för 600 spänn. Ärligt talat, det är fan löjligt. Det här värdet på det här måste vara tredubbla, kanske ändå mer, om du skulle köpa alla produkter styck. Så gillar du innehållet, go for it. Om jag mot förmodan hittar en reklamlänk någonstans, så lägger jag den här redan för. Annars så är det 579 kronor på Zalando. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!